Ja. Jag visste inte riktigt vad man hade att vänta sig. Välja bron eller diket. Där ska jag köra. Hoppa över så. Ja. Det är bra. Åker du inte på då? Feg. Yeah, it's first time I come here for November Kasan. So I don't know what I can expect, but yeah, the team have a big experience of his race, so I have a lot of help from the team, and I will give my best, and we will see which result I can have. A race like that in France, you don't have. There is some place here with it looks like a moose, but there is it's really deep, and I think it's not easy to ride. I just try before Gotland to ride in the night with the light. At this point is okay. The light are really good, and we have a really good view during the night. How deep is this one? I don't know, it can be really deep. If Joachim is in the deep and you come after, do you help him? I go. Which is the winner on the Sunday morning? We will see. Yeah, we will see. Have many hours, special test? I don't know, maybe it can be 7-9 hours. Yeah, something 7, like 8, yeah. No problem. I will tell you Sunday morning. You don't know about November Kasan. After the race you look like a baby on the monkey. Nu, hej Tibro! Landström! Team Värmland! Vi ligger i topp nu. Du vet, i förberedelsen i alla fall. Du är inte purfärsklart? Nej, det är jag inte. Får gissa? Ja, det kan du göra. 45? Nej. 50? Nej. 55? Nej. 60? Ja. 2? I år. Nej förresten, det är nästa år. Du ser, man börjar bli senil. Ja, jag ser det. Ja, får se hur det känns efter några timmars åkning. Men det är full muffer nu då. Ja, det är bra. Vi hjälper till att spara. Det är bra. The night I catch it, but I start a lot behind. Yeah. But for this last special test, I start 1 minute behind him. And push. I was leading because I catch, but and then he gets stuck in a big mud hole, and also me, next team. And he was, oh, I'm dead. Yeah. Me too, but yeah, took up the bike and yeah, finished first. It was a cool race. That was really muddy. Yeah. Var stannar har du? Tien. Och jag kan säga att du har lärt ut lite svenska till Pela. Ja. Som exempel? Ja, höger och vänster. Och mitt i. Det är inte dåligt det. Och? Mösadrag har de lärt det, men det var inte jag. Men det är bra att han kan det. Mösa höll. Första Polsa-segaren, Erik Westerberg. På Royal Enfield va? Nej, Harley Davidson.
Vad har du för chans på Bengtsson nu då? Ja, jag har kanske till så Jesper klarar sig framöver under dagen och natten. Det är tufft jobb. Ja, vi får åka en del och jag och Kenneth också. Fast inte hit i skogen, men mycket fram och tillbaka på vägen. Är det risk för underkylt då? Det kan det nog vara. Vi får nog ta lite piano, jag och Karlsson här, när vi testar underlaget på morgonen här. Nej, nu är det snart start. Jävlar. Nu är det kåsalad. Jag kollar lite på gamla resultat. Okej, det finns väl inga där? Du har ju hängt med. Ah, inte så värst. Vem vinner idag då? Ja du, det kommer att stå mellan Pela och Jocke. En del är ju fundersamma på Pela här som inte kanske är så hundrainsatta, men på VM i Enköping på enduroprovet där, då var han värst och det var svensk enduro. Jag tror han kommer att åka jävligt bra, men jag tror Jocke kommer att bita ifrån. På något vis så hoppas jag Jocke vinner, men jag hoppas det blir en hård fight. Tredje plats, kanske Lars Löfgren. Hur känns det då? Törst åker ut nu? Hur ja? Är det pilat? Ja, pilat är klart. 2 minuten 09.01. Tidtagningen. Nu är andra påsan. Ja. Kom igen Erik. Tar iväg med nummer 5, Erik Anderberg från Tibro motorklubb. Sen vill vi lycka till. Han åker ensam på minut 4. Ja, Micke, du får åka själv. Var inte skönt? Han har elstart. Jajamän. Nummer 10. Ja, men nu är han framme. Och Bloms MX. Sen har vi Richter i enkätten. Och sen har vi ett hemmahopp. Du vann och med Bede Blom. Ja. Det är många som tror att Henrik Pojk ska komma långt fram idag. Niklas som åker där blöta va? Nej, de viker upp i körriktningen på vänster sida, så det händer inte så mycket här nu. Jag tror det händer mer ikväll faktiskt, när de vinglar i kanske. Kunde ta en snabbis där, tänkte vi. Missar du här Albin? Jo, missar jag väl. Men det är roligt att titta på de
Jocke och de och Pela hur de kör här. Man hinner inte se dem annars. Hur läker det här? Jo, det är fortfarande gips, men det läker lite i alla fall. Men det är 3 veckor kvar minst. Vänster! Filma olika vinklar då. Jag kände sig inte tryggt. Kommer någon att hoppa tror du? Ja, det finns ju någon som gör det. Så du gjort det? Nej. Och Karlsson har inte tvekat, han ska hoppa direkt. Ja, kanske. Ja. Det är bra fäste, så kanske man skulle prova. Bra. Håll vänster, vänster, vänster! Hur är det att jobba på en möse? Det är jättebra, det är väldigt stressigt. I natt sen då? Ja, då blir det ännu stressigare. Det är ju åverkan i skogen. Ja,
Varför är ordning lite. Är du på racertävling? Ja, tyvärr i långskor. Ja, och det går rätt bra. Det är Jocke leder väl och Pela är väl en trea. Det är okej. Pela har haft lite övningar nu på trean, fyran. Han hade kört i kull och blött ner sig inom vattenpöl. Och sen hade han ju på fyran kört i kull några gånger igen. Där. Han är inte riktigt van vid att hålla rötter och sånt där. Han lär sig. Hur går det? Bra. Det ska jag, va? Ja. Hallå.
Det går inte att hålla sig ifrån det här. Nej, det går inte. Hur länge ska jag hålla på? Ja, till dem ser vi uppeldade tror jag. Var det här 2008 och? Ja, tror jag. Hur var temperaturerna då? Och då var jag varm i kläderna. Då hade jag druckit mer öl. Det var yngre. Ja, det var jag. Ett par år. Räknar på det tid, Oskar? Nej, det är faktiskt rätt lugnt. Ska du byta med lyset också? Ja, det har han gjort. Hur lång vila får man dag och natt nu då? Ja, så långt har jag inte kommit än. Det vet jag inte. Person tjötar. Ha? Person tjötar. Ja. Känns det att det är åkbart även på natten? Ja, jag tycker det ser fint ut faktiskt. Roligt spår och... Det här ska gå fint. Kan inte ha så spänn. Den är för spänn. Ja, men... Jag har vänt på den. Du har aldrig vänt på den där va? Nej, den är rätt. Den är rätt. Är den rätt? Ja. Har du samma driv? Här har vi en kåsaman som har vunnit 5 kåsar. Ja, stämmer. Hur var det? Ja, det har varit bra. Minns du dem? Ja, de flesta minns jag ju. Kallt och blött och bra ibland. Och det är som en kåsa är. Idag verkar det vara rätt så normalt. Och vad är den största seger i tid? Ja, det kommer jag knappt ihåg, men det var ju lite olika. När jag började köra var det minuttidtagning, så då blev det väl inte så stora differenser. Men... Du kunde en starta och du slog med 59 sekunder, men han fick samma tid. Precis, så kunde det bli. Ja. Så det var ju bättre när det blir sekundtidtagning. Men jag vet inte, det kanske... Jag kanske har vunnit med 20 minuter någon gång, jag vet inte. Hur många kåsastarter har blivit? Ja, det är vi inte riktigt säkra på det, men 17 tror jag. Och 11 imorgon. Det är ett halvt livsverk. Ja, det kan man säga. Men jag satt och räknade på igår, jag har varit och tittat på 47 kåsor. När jag inte har kört och med allting då, så har jag varit på 47. Ledningen efter dagsetappen? Ja, det känns jättebra faktiskt. Jag har fått in fint flyt och kunnat kört utan att bli allt för trött. Så det känns jättebra. Jag kommer ihåg hur det kändes här 2008 när jag gick i väggen. Och det är inte alls samma känsla nu. Nu känns det bra liksom. Så jag, nej, perfekt start. Spårarna jämfört med dem? Det är väldigt lika. Nästan så att väldigt lika. Inte mer eller mindre blött liksom. Det är några kär, men mestadels fina stigar, stenigt. Går fint. Det kommer att hålla, tror du? Ja, det är den där mossen som kanske blir djup på något mer ställe, men annars så tror jag det kommer hålla fint. Hur är känslan att komma dit när det står 1000 pers? Jo, det är kul. Man gasar lite extra och varvar på lite. Och kul att de skriker och hejar, så det hjälper till. Men man kan inte säga att det här blir något resultat utan kommer själva tävlingen? Ja, absolut. En minut knappt lediga med och det är liksom ingenting. När det väl blir nattetapp och sådana här långsträckor. Blir det någon vila nu då? Ja, jag ska dra till hotellet nu och försöka bli en powernap. Nu har du kört då dagsetappen. Börjar det kännas att det kan bli en 10-peng? Ja, jo, men det är siktet inställt på det. Så det, jag rullar på i min takt så känns det bra. Fegåker man? Det är klart det blir. Man är lite rädd om bromsskivor, drev och lite allt möjligt. Så det är mycket sten, mycket... Som vanligt, vassa stenar, hala rötter, men det är förvånansvärt torrt faktiskt. Det är enstaka ställen som det är lite vatten, men det är inget, inte så som jag hade trott att det skulle vara. Rötter och sådär som är halare. Ja, det är problematiskt ibland. Vi hade lite badslag där om du ska komma ihop med Pela, för du startade ihop. Ja, det blir inte så, eller? Nej, han drog iväg där, så jag hade inte tanke på att hänga med heller. Du ser oförskämt pigg ut. Ja, duschar ju kallt nu, du vet. Så det finns ju 3 kalla duschar till oss enduroåkare här, så då vaknar man till. Jo, men det har varit bra för Lars. Han har rullat på
Vi siktar på natten. Det sägs att novemberkåsan, det är på natten då avgörs. Därför har dagen bara varit en rek. Ja, det var fin åk. Alltså det är lite natt här på sista sträckan så att först var jag lite glad att det här går ju lugnt. Men det blir nog jobbigt i natt ändå. Men ska du vila där nu några timmar? Ja, nu ska jag sova lite där. Jag ska fixa lite först här, äta och... Ett jävla ljud! Ja, man får väl proppa i något i öronen. Hur är man tar på nu då? Det är bra. Hojen är skickad. Igår körde vi ner till Frankrike, inte jag då. Men... Sen så är det bara vänta nu, 28 december sticker jag. Dagsetappen avklarar nu då? Ja. Var det som du tänkte? Nej, det var lättare. Ja, men det var lättare än SM1 i Uddevalla. Var det besvärligt när det var blött eller? Det var ju inte så blött på många ställen. Det var 4-5 på några ställen där, men annars var det torrt tyckte jag. Kommer du att lycka pigga om ett par timmar? Ja, det kommer jag alltid vara.